Upp ja. Nej, nu ska man höra klockan. Ja, du är van på ju. Kosa nu. Barnskyring. Jag bort nu med. Den där. Du har punget det? Ja. Det är punget i fånga. Mye på fløyre. Skal vi varme? Nå anbefaler, det vet jeg ikke. Nei, det er kanskje ikke, ja. Det blir fullverdig nedkjøring. Det kan jo bli. Skal ikke så mye se. Jævlig.